Det här är en skum tomte. Nu ska vi se vad som händer om den här skumma tomten och han fryser. Kan du värma honom? Ja, absolut. Ska tomten inte frysa längre? Är ni redo? Nu kör vi. Vad vill hända? Wow, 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 wow. Nu fryser inte tomten längre. Han är död. Tomten är död. Tomten finns inte. Det är världens syra. För jag som tror att tomten finns, han finns inte längre.